have my letter. It fits you like a glove. Joy my dream, tell me yes. Bail out should there be a mess. The pieces you don't need are mine. Take my time, I'll show you cloud nine. Take my smile and my heart, they Så ut för att det tog delen ganska snabbt där. Så jag tar sig ner och kan. Ja. Så rullar där och får gå sista biten. Så kan jag se mig ner. Första varvet, så att säga. Det första varvet, ja. Där den här mannen. Och vi ser hur den går. Ja, det är bra för den. Högt upp med framhjulet. Nu får vi se. Men nu är jag nere i backen igen här. Och där har han fått på en svensk flagga också, så det hade han inte för förmiddagen. Det här går också bra. Vi kommer ner för backen där, för jag tror att vi kommer ut på planvarv, för det är inte så bra. Ja, de får åka nedanför den. Ja, de får åka. Det är bara det första varvet, så att säga. Det är första varvet, ja. Där den här landen. Ska vi se hur mycket han vågar? Ja, det är bra poäng. Högt upp med framhjulet. Inga skador. Perfekt. Det är fortfarande. En applåd för Rolf. Är Rolf nere i backen igen här.
där borta. Nästa bil som kommer att se bra. Och det där blir jag här som ska land. Insane. Och nu blir det körning på sniskan så småningom här. Ska jag skröra hela vägen bort. Slänga upp för hela klacken som är där ute. Åh, så flätts maskinen. Åh, det är här. Det är en liten omväg där. Ja, det där var en dålig trafik. Och här satsar han då. Och framaxeln också. Och där borde han väl tjänas bruta nu. Yeah.